Axel, du är ju en glädjespridare av rang, verkligen. Vad snällt sagt. Ja, men det är du. Och idag har du gått omkring och fnissat åt någonting hela dagen. Kan du inte berätta? Dela med dig. Ja, men det är ett klädföretag som har lagt ut en jobbannons där de söker två entusiastiska men usla skidåkare för att testa deras skidkläder. Det är liksom, det ska testas för hur det är att vurpa i backen och fastna i liften. Eller efter en stökig after ski, liksom. Ska man anmäla sig nu eller? Ja, men det är läge. De söker, de vill ha begränsad erfarenhet av skidåkning. Det är fördelaktigt. Och sen vill man hitta en kandidat som aldrig eller sällan har fått komplimang för deras åkstil. Det tycker jag är fantastiskt. Det kommer då ske i Idre Fjäll. 250 spänn i timmen kommer man tjäna dessutom. Usel skidåkare, testa lite kläder. Perfekt. Ja. Alltså det är ett sånt bra jobb. Och det roliga är att du berättade ju det här för mig tidigare idag. Och då kom jag att tänka på att det här skulle kunna vara ett jobb för dig. Det är nämligen så här att jag vet inte om det är klart du minns det här om jag påminner. Vi ska kika lite på hur det såg ut. Herregud. Det här är alltså Axel Pileby som var med i Nyhetsmorgon. Ja. Gjorde vi en grej där du skulle åka skidor. Det här är inte det stoltaste ögonblicket. Åh, det där guppet, det drömmer jag fortfarande om att drömma. Och där Maria Forsblom trillar där. Ja, men vem hade kunnat gissa? Maria åker ändå snyggt fram tills hon ramlar. Ja, jag har större problem där. Jag skulle platsa för det här jobbet med plogstilen där. Och där alltså just där vi är där just nu, där har jag aldrig haft större ångest i hela mitt liv, tror jag, hur jag skulle ta mig över det där guppet. Det var isigt och damp i Hammarbybacken och inte ett av mina stolta ögonblick i livet. Jag tycker att du kämpade på bra. Du gjorde det ändå, självförtroendet och du gjorde det ändå i TV. Jag och jag får dessutom ett jobb på det. Ja. Kanske. Ja, det är roligt. Ja. Vi får se. Det var lite grann om dagen. Ja. Både det vi har pratat om och det vi ska prata om. Ni får sticka iväg och jobba vidare så länge. Så ska jag gå vidare i programmet.